Okej, Hanna. Berätta. Låten. Som vinner allt har jag hört. Ja. Men berätta lite, vad ska du köra? Ska jag berätta om låten? Det är en, det är en poplåt. Som är, det är mycket pondus skulle jag säga. I liksom allt i den. Och det är ju då, som sagt, eller det blir ju såklart annorlunda från förra året. Eftersom jag är helt själv nu. Ja, och det är en annan typ av låt. Men jag skulle också säga att det här budskapet med låten är ju mer det här att, eller som jag känner själv i alla fall, så tänker jag att så här, man har ju liksom toppar och dalar. Och när man, alltså i sitt mående, och när man har varit liksom i en dal och är på väg ur den. Och den här känslan av att man kan känna sig stark i sig själv igen. Och att man kanske inte, och mycket är att man inte ska begränsa sig själv. För att man är rädd för vad andra ska tycka om man gör sig eller så. Utan att man ska våga vara sig själv fullt ut. Då är man brave, tycker jag. Oh. Ungefär. Ja, men det är ju det som så här, det är väl mer så. Jag bara babblar på här. Ja, ja. Men vad är det för toppar och dalar som finns i ditt liv? Alltså det finns ju såklart, alltså om man, det beror ju på liksom i vilket storlek man kollar på det. Det finns ju alltså perioder i livet som är, alltså år som är att man mår sämre än andra liksom. Men sen kan det också bara vara de här små grejerna som just, det som jag sa nu är det att, som jag kan komma på mig själv ganska ofta med att jag får hjärnspöke som liksom såhär, nej men jag kan inte göra det, jag klarar inte av det liksom såhär. Och att man då tar kontroll över de hjärnspökena själv istället och liksom påminner sig själv om att det bara är just det. Att du kan, det är okej att våga tro på sig själv och våga tro att man kan klara någonting som kanske ingen annan tror att du kan. Eller liksom, eller ja,